Korrent axlar nakan grade respublika set anje koordinator na fer punkter na A, B, o, C vad menar de med graderas i olika sätt. Det betyder bara att den här är positiv x-axel och vänster om origo är en negativ x-axel. Ovanpå origo är positiv y-axeln. Och nedanför origo är negativ y-axel. Så alla är positiva här. Så allting som finns här, x och y, är positiv. Här är det negativ x och positiv y. Här är negativ x och negativ y. Och i den här är det positiv x och negativ y. Och då när man vet det här, den grundbegreppet, så vet man att det här b och c är positiv, bägge två x och y. Som ni ser det, b skriver jag här. A skriver vi senare, men B och C skriver vi nu. B ska vara positiv bägge två. Så det ska vara positiv 2. Och det här är 5, 10, 15. 15. 15. Och de vill att ni ska förstå att det betyder att graderingen här, det här är två bara, två steg, här är det fem steg. Det kan man göra faktiskt. Så länge att det nästa måste vara fem steg igen, alltså 10. Och här är det 4. Men ni kan inte göra 5 och sen plötsligt 6 det nästa. Det går inte. Från 0 eller origo till 5, det är 5 graderingar. Så varje ett linje där som ni ser i graderingen, det måste vara 5 hela tiden. Så den måste vara 5 där, 10 där, 15 där. Och det måste vara 2, 4. Så B är 2 och 10, 15. För C, både är positiv igen. Så har vi 4 och 10. I A har vi negativ 2 här, negativ 4 där och 5. Så har vi x är negativ, därför där i den här kvadranten. Negativ 4 och 5.